Jag slog inte bara henne. Jag slog våra två barn också. Och det var inte någon smäll på stjärten eller någonting, utan jag slog dem hårt. Jag misshandlade dem. Om de skrattade. Hon var gång jag inte förstod vad det var, så då var jag alltid säker på att de skrattade åt mig. När du drog henne i håret, fick du hår i händerna då?